Hva gjør vi da? Tenk at det ikke går. Johanne, kan du holde kjeft? Vi kan fortfarande endre oss. Nei. Hva tror du de hittet for noe? Sikkert bare at det var en dum lyk. Nei, i dag er det. Men i morgen er det mord. Jag ser allt flyter upp till ytan förr eller senare. Peter Westlö, kriminalinspektör. Jesper är skyldig med pengar. Mycket pengar. Alltså, jag håller på att vi delar dem och lever lyckligt till vårt dag sen. Black Widows kommer snart på TV3.